Vi öppnar våra hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium som är hämtat ur Markus evangeliets 11:e kapitel. När de närmade sig Jerusalem och var vid Betfage och Betania vid Olivberget skickade Jesus iväg två av sina lärjungar och sa till dem: "Gå bort till byn där framme. När ni kommer in i den hittar ni genast en ung åsna som står bunden där, en som ännu ingen har suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar er vad ni gör, så svara: Herren behöver den, och han ska strax skicka tillbaka den." De gav sig iväg och såg en ung åsna stå bunden ute på gatan vid en port, och de tog den. Några av dem som stod där frågade: "Vad gör ni? Tar ni åsnan?" Lärjungarna svarade som Jesus hade sagt, och då lät man dem gå. De ledde åsnan till Jesus och la sina mantlar på den, och han satte sig upp på den. Och många bredde ut sina mantlar på vägen, andra strödde ut löv som de tog från träden runt om. Och de som gick före och de som följde efter ropade: "Hosianna, välsignad är han som kommer i Herrens namn. Välsignat vår fader Davids rike som nu kommer. Hosianna i höjden." Så kom han in i Jerusalem och gick till templet. Och när han hade sett på allt vände han tillbaka till Betania med de 12, eftersom det redan var sent. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jesus rider in i Jerusalem mot hyllningarna, ropen och sångerna. Man kan fundera på vad som rör sig i hans inre de här dagarna innan påsk. Kasten mellan ytterligheterna är väldigt stora. Han vet att det han ska möta är svårt och fruktansvärt. Men han låter sig hyllas när han rider in i staden och vet redan nu att han måste bortse från sina egna önskningar och behov. Han hade kunnat hoppa av uppdraget och dragit sig tillbaka, men väljer lidandets väg. Han väljer bort sin självbevarelsedrift. Jag leker med tanken att han låter egot dö för att den gudomliga vägen ska bli klar och synlig. Eftersom man inte kommer med makt utan med rakryggad ödmjukhet på ett lastdjur, så är det också honom de hyllar. Inte det yttre, utan Jesu sanna natur. Kanske är det som ser ut att vara självutplåning faktiskt den största självrespekt och kärleksfullhet. Mot oss och mot sig själv. På vägen mot förvandlingen och händelserna på Golgata behöver det gudomliga och sant mänskliga ta plats fullt ut. Jesus måste vara den han är och inget annat. I vår individualistiska tid finns det mycket hjälp att få för att förverkliga sig själv, boosta sin inre talang och förverkliga sin självkänsla. Då är det lätt att egot dras med. Enligt karmelitmunken Wilfrid Stinissen så behöver vi personlighetens frånvaro för att erfara gudomlig närvaro. Jag kan förstå poängen och känna att han har rätt, men att det där är så svårt, så svårt. Det kanske är ett svårt projekt och ett livslångt lärande som inte blir färdigt. Då är det skönt att ta rygg på Jesus. Sitta upp bakom Jesus på den där åsnan och bara vara oss själva.
så som Gud har tänkt oss att vara. Så Gud kan få ta plats i oss och trivas i oss. Vi ber. Tack Jesus för palmsöndagens budskap. Ge oss hopp och en framtidstro. Hjälp oss att dränera vårt inre på det som inte hör oss till. Gör oss mottagliga för dig och din kärlek och din närvaro. Så att vi kan bli sant mänskliga med ditt ljus i oss. Vi ber för det som är svårt. För det som vi sörjer. För dem vi saknar. För all ensamhet och oro som följer i pandemins spår. Amen.